Leer. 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 Ung. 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 Skratt. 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 Gym. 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 Dra. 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 Brun. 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 Dal. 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 Förstå. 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 Hitta. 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 Minne. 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 Ge. Ge. Ung. Ung. Skratt. Skratt. Gym. Gym. Dra. Dra. Brun. Brun. Dal. Dal. Förstå. Förstå. Hitta. Hitta. Minne. Minne. Slips. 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 Billig. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Promenad. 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 Promenad.
kock, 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 sax, sax, sax. Sax. Läsa. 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 Armbåge. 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 Läsa. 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 Baseball. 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 Slips. Slips. Billig. Billig. Tvärs över. Tvärs över. Promenad. Promenad. Kock. Kock. Sax. Sax. Läsa. Läsa. Armbåge. Armbåge. Läsa. Läsa. Baseball. Baseball. Stolthet. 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 Låg. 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 Kör. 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 Springa. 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 Godis. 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 Ledsen. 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 Post. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om.
Tycka om. Öga. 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 Farbror. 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 Stolthet. Stolthet. Låg. Låg. Kör. Kör. Springa. Springa. Godis. Godis. Ledsen. Ledsen. Post. Post. Tycka om. Tycka om. Öga. Öga. Farbror. Farbror. Ris. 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 Frukost. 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 Kropp. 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 Dyr. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Strumpor. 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 Runt. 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 Seger. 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 Tärningar. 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 Mat. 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 Ris. Ris. Frukost. Frukost. Kropp. Kropp.
dyr, dyr. Gifta sig, gifta sig. Strumpor, strumpor. Runt, runt. Seger, seger. Tärningar, tärningar. Mat, mat. Bra, bra. Bra, bra. Rök, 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 rök. Grön, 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 grön. Vatten, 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 vatten. Hungrig, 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 hungrig. Långsam, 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 långsam. På, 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 på. Stark, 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 stark. Läkare, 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 läkare. Lära, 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 lära. Bra, bra. Rök, rök. Grön, grön. Vatten, vatten. Hungrig, hungrig. Långsam, långsam. På, på. Stark, stark. Läkare, läkare. Lära, lära. Väska,
Väska. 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 Gråta. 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 Byta. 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 Ringa. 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 Hud. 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 Moster. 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 Hjälte. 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 Häst. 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 Skal. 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 Skog. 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 Väska. Väska. Gråta. Gråta. Byta. Byta. Ringa. Ringa. Hud. Hud. Moster. Moster. Hjälte. Hjälte. Häst. Häst. Skal. Skal. Skog. Skog. Schema. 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 Hål. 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 Middag. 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 Stå. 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 Stå.
Hög. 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 Björn. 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 Fånga. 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 Höger. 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 Växla. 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 Bakåt. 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 Schema. Schema. Hål. Hål. Middag. Middag. Stå. Stå. Hög. Hög. Björn. Björn. Fånga. Fånga. Höger. Höger. Växla. Växla. Bakåt. Bakåt. Resten. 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 Skära. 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 Vegetabiliska. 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 Bakom. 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 Galen. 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 Hatt. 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 Botten. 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 Ner. Ner. Ner.
ner. Skrika. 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 Varm. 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 Resten. Resten. Skära. Skära. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Bakom. Bakom. Galen. Galen. Hatt. Hatt. Botten. Botten. Ner. Ner. Skrika. Skrika. Varm. Varm. Delfin. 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 Steg. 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 Skriva. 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 Bild. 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 Blomma. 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 Katt. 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 Beröm. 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 Brandman. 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 Träffa. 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 Fjäril. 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 Delfin. Delfin. Steg. Steg. Skriva. Skriva.
Bild. Bild. Blomma. Blomma. Katt. Katt. Beröm. Beröm. Brandman. Brandman. Träffa. Träffa. Fjäril. Fjäril. Axel. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ton. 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 Kniv. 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 Dansa. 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 Bröd. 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 Svag. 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 Prata. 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 Frånvarande. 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 Dö. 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 Axel. Axel. Ha sönder. Ha sönder. Ton. Ton. Kniv. Kniv. Dansa. Dansa. Bröd. Bröd. Svag. Svag. Prata. Prata. Frånvarande. Frånvarande. Dö. Dö. Penna.
Penna. Penna. Penna. Mage. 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 Tumme. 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 Falla. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Elefant. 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 Får. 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 Betala. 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 Stor. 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 Kök. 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 Penna. Penna. Mage. Mage. Tumme. Tumme. Falla. Falla. Ring upp. Ring upp. Elefant. Elefant. Får. Får. Betala. Betala. Stor. Stor. Kök. Kök. Kanin. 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 Klocka. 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 Närvarande. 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 Sluta. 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 Sluta.
blå, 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 blå. Linjal, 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 linjal. Kläder, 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 kläder. Vilja, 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 vilja. Ful, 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 ful. Bok, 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 bok. Kanin, kanin. Klocka, klocka. Närvarande, närvarande. Sluta, sluta. Blå, blå. Linjal, linjal. Kläder, kläder. Vilja, vilja. Ful, ful. Bok, bok. I, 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 I. Resa, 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 resa. Stövlar, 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 stövlar. Myra, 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 myra. Äta, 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 äta. Oroa, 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 oroa. Dålig, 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 dålig. Ljuv, ljuv, ljuv,
ljuv hoppas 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 anlända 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 i resa resa stövlar stövlar myra myra äta äta oroa oroa dålig dålig ljuv ljuv hoppas hoppas anlända anlända sjunga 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 lektion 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 bomba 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 examen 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 molning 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 mor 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 nej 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 fattig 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 ut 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 vild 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 sjunga sjunga lektion lektion bomba bomba
Examen. Examen. Molning. Molning. Mor. Mor. Ny. Ny. Fattig. Fattig. Ut. Ut. Vild. Vild. Komma. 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 Håll. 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 Innan. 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 Hund. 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 Familj. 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 Våt. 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 Näsa. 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 Fröken. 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 Fläsk. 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 Älskling. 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 Komma. Komma. Håll. Håll. Innan. Innan. Hund. Hund. Familj. Familj. Våt. Våt. Näsa. Näsa. Fröken. Fröken. Fläsk. Fläsk. Älskling. Älskling. Klar.
Klar. Klar. Klar. Sälja. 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 Vakt. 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 Fisk. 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 Sväng. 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 Av. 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 Leende. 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 Groda. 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 Gå. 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 Par. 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 Klar. Klar. Sälja. Sälja. Vakt. Vakt. Fisk. Fisk. Sväng. Sväng. Av. Av. Leende. Leende. Groda. Groda. Gå. Gå. Par. Par. Måla. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Stol. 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 Små. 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 Små.
Jobb. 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 Svart. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Behöver. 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 Äta. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Måla. Måla. Känna till. Känna till. Stol. Stol. Små. Små. Jobb. Jobb. Svart. Svart. Koka upp. Koka upp. Behöver. Behöver. Äta. Äta. Njut av. Njut av. Besök. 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 Skede. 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 Kyckling. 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 Mänsklig. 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 Tvätta. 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 Trädgård. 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 Hacka. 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 Levande. Levande. Levande.
Levande. Mus. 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 Peppar. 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 Besök. Besök. Skede. Skede. Kyckling. Kyckling. Mänsklig. Mänsklig. Tvätta. Tvätta. Trädgård. Trädgård. Hacka. Hacka. Levande. Levande. Mus. Mus. Peppar. Peppar. Snabbt. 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 Vän. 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 Punkt. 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 Ursäkt. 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 Flyga. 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 Köpa. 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 Mycket. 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 Ägg. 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 Kjol. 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 Fabrik. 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 Snabbt. Snabbt. Vän. Vän. Punkt. Punkt.
Ursäkt. Ursäkt. Flyga. Flyga. Köpa. Köpa. Mycket. Mycket. Ägg. Ägg. Kjol. Kjol. Fabrik. Fabrik. Meddelande. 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 Tillsammans. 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 Gammal. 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 Samla. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Gris. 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 Mormor. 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 Snabb. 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 Räkna. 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 Förmögenhet. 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 Meddelande. Meddelande. Tillsammans. Tillsammans. Gammal. Gammal. Samla. Samla. Lära sig. Lära sig. Gris. Gris. Mormor. Mormor. Snabb. Snabb. Räkna. Räkna. Förmögenhet. Förmögenhet. Sur.
Sur. Sur. Sur. Vänta. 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 Förlåt. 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 Häftigt. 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 Gul. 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 Efter. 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 B. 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 Nacke. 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 Hoppa. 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 Inbjudan. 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 Sur. Sur. Vänta. Vänta. Förlåt. Förlåt. Häftigt. Häftigt. Gul. Gul. Efter. Efter. B. B. Nacke. Nacke. Hoppa. Hoppa. Inbjudan. Inbjudan. Klassrum. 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 Bära. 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 Följ. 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 Ön. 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 Ön.
Flytta. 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 Lejon. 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 Dryck. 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 Avsluta. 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 Väder. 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 Steka. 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 Klassrum. Klassrum. Bära. Bära. Följ. Följ. Ön. Ön. Flytta. Flytta. Lejon. Lejon. Dryck. Dryck. Avsluta. Avsluta. Väder. Väder. Steka. Steka. Öra. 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 Hemlighet. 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 Runda. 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 Skrivbord. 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 Knä. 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 Sitta. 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 Låna. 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 Sjuksköterska. Sjuksköterska. Sjuksköterska.
Sjuksköterska. Törstig. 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 Fotboll. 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 Öra. Öra. Hemlighet. Hemlighet. Runda. Runda. Skrivbord. Skrivbord. Knä. Knä. Sitta. Sitta. Låna. Låna. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Törstig. Törstig. Fotboll. Fotboll. Räv. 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 Lång. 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 Prova. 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 Kust. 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 Chef. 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 Fängelse. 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 Blåsa. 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 Potatis. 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 Muskel. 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 Studie. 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 Räv. Räv. Lång. Lång. Prova. Prova.
Kust. Kust. Chef. Chef. Fängelse. Fängelse. Blåsa. Blåsa. Potatis. Potatis. Muskel. Muskel. Studie. Studie. Drake. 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 Volleyboll. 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 Spela. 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 Arg. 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 Färg. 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 Mun. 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 Gryta. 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 Äpple. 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 Lila. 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 Rösta. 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 Drake. Drake. Volleyboll. Volleyboll. Spela. Spela. Arg. Arg. Färg. Färg. Mun. Mun. Gryta. Gryta. Äpple. Äpple. Lila. Lila. Rösta. Rösta. Fot.
Fot. Fot. Fot. Sylt. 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 Tjock. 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 Get. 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 Lyssna. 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 Svår. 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 Jacka. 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 Lärare. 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 Tryck. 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 Tala. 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 Fot. Fot. Sylt. Sylt. Tjock. Tjock. Get. Get. Lyssna. Lyssna. Svår. Svår. Jacka. Jacka. Lärare. Lärare. Tryck. Tryck. Tala. Tala. Dörr. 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 Smörgås. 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 Ben. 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 Sova. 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 Sova.
tå, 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 tå. Bra, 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 bra. Tå, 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 tå. Djur, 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 djur. Tacka, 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 tacka. Färsk, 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 färsk. Dörr, dörr, smörgås, smörgås, ben, ben, sova, sova. Tå, tå, bra, bra, tå, tå, djur, djur. Tacka, tacka. Färsk, färsk. Torr, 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 torr. Tand, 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 tand. Blåsigt, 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 blåsigt. Fylla, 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 fylla. Blod, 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 blod. Nötkött, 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 nötkött. Barberar, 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 barberar. Mygga, mygga, mygga,
Mygga. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Kärlek. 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 Torr. Torr. Tand. Tand. Blåsigt. Blåsigt. Fylla. Fylla. Blod. Blod. Nötkött. Nötkött. Barberar. Barberar. Mygga. Mygga. Använda sig av. Använda sig av. Kärlek. Kärlek. Baka. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Smutsig. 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 Kort. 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 Anteckningsbok. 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 Hård. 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 Orm. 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 Farfar. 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 Så. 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 Dun. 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 Baka. Baka. Skaffa sig. Skaffa sig. Smutsig. Smutsig.
Kort. Kort. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Hård. Hård. Orm. Orm. Farfar. Farfar. Så. Så. Dun. Dun. Anka. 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 Socker. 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 Modig. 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 Lätt. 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 Hata. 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 Se. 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 Grå. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Rädsla. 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 Borsta. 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 Anka. Anka. Socker. Socker. Modig. Modig. Lätt. Lätt. Hata. Hata. Se. Se. Grå. Grå. Kolla på. Kolla på. Rädsla. Rädsla. Borsta. Borsta. Tandläkare.
Tandläkare. Tandläkare. Tandläkare. Kontanter. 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 Gå. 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 Igen. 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 Skicka. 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 Lögn. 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 Bro. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Sätta. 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 Sjuk. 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 Tandläkare. Tandläkare. Kontanter. Kontanter. Gå. Gå. Igen. Igen. Skicka. Skicka. Lögn. Lögn. Bro. Bro. Stanna kvar. Stanna kvar. Sätta. Sätta. Sjuk. Sjuk. Brorsan. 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 Både. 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 Byxor. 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 Bära. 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 Bära.
cykel, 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 göra, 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 göra. Leva, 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 leva. Glädje, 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 glädje. Sköldpadda, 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 sköldpadda. Tallrik, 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 tallrik. Brorsan, brorsan, både, både, byxor, byxor, bära, bära. Cykel, cykel, göra, göra, leva, leva, glädje, glädje. Sköldpadda, sköldpadda, tallrik, tallrik, bröst, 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 bröst. Hjälp, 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 hjälp. Plocka, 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 plocka. Skjorta, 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 mynt, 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 mynt. Döda, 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 döda. Fråga, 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 fråga. Tillbaka, tillbaka, tillbaka,
Tillbaka. Kvinna. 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 Ha. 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 Bröst. Bröst. Hjälp. Hjälp. Plocka. Plocka. Skjorta. Skjorta. Mynt. Mynt. Döda. Döda. Fråga. Fråga. Tillbaka. Tillbaka. Kvinna. Kvinna. Ha. Ha. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Tror. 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 Måltid. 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 Ansikte. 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 Nu. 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 Suddgummi. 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 Mjölk. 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 Studerande. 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 Växa. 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 Passera. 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 Ha kvar. Ha kvar. Tror. Tror. Måltid. Måltid.
ansikte, ansikte, nu, nu, suddgummi, suddgummi, mjölk, mjölk, studerande, studerande, växa, växa, passera, passera, dröm, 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 enorm, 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 säga, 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 arm, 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 jaga, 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 göra, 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 simma, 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 ha på sig, ha på sig, ha på sig, ha på sig, rena, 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 mot, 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 dröm, dröm, enorm, enorm, säga, säga, arm, arm, jaga, jaga, göra, göra, simma, simma, ha på sig, ha på sig, rena, rena, mot, mot, lim,
Lim. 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 Golv. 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 Kall. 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 Kontrollera. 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 Gaffel. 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 Ensam. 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 Polis. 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 Dotter. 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 Söt. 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 Tidigt. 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 Lim. Lim. Golv. Golv. Kall. Kall. Kontrollera. Kontrollera. Gaffel. Gaffel. Ensam. Ensam. Polis. Polis. Dotter. Dotter. Söt. Söt. Tidigt. Tidigt.